Jag kommer att ta Holtan för Lina Sten. Ja, det är Holtan som tar sig upp på tredje platsen. Och sen har Rivenäs kört av! Det är första och andra fjärde som det gör det. Ivar Tvärån, oh, vilken svanhopp han gjorde där, Tvärån. Yeah.
Som Gregor Lenersen.
Kravbo. Och där har vi då två bilar inne i alternativet. Jag tror att Nyhagen var inne på första varvet. Det innebär att Nyhagen har fått fjärde som har tagit alternativspår. Kommer Grabo. Ja, Grabo kan han leva i kraft.